Hej. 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 Berätta lite om dig själv, vad du heter, hur gammal du är. Jag heter Alva Hallén. Jag är 15 år gammal. Vad tänkte du sjunga för oss idag? When We Were Young med Adele. Okej. Okay. Ja, min favoritlåt. Ja. Everybody loves the things you do. From the way you talk to the way you move. Everybody here is watching you. 'Cause you feel like home, like a dream come true. But if I sense you're here alone, can I have a moment before I go? 'Cause I've been by myself all night long, hoping someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case it is the last time. And that we might be exactly that we were before we realized it was dead or getting old. It made us restless. It was just like a movie. It was just like a song. Oh. Ska vi rösta? Ja. Nej, men nej för mig den här gången, men du har någonting i rösten, tycker jag. Mm. Jag röstar också nej baserat på det jag såg här idag. Okay. Jag tycker att du har någonting. Du har ett originellt utseende och en bra grundröst, men tyvärr så var det inte tillräckligt mycket personlighet och karaktär. Så jag säger också nej. Det rimmade. Wow, får jag extra poäng för det här? Nej. Ja, men tack för att du kom. Ja, tack. Ja. Tack så mycket. Hej då.